Ah, kolla. Tuo. Twist. Idag är alla fotografer. Bara på Facebook läggs det upp 300 miljoner bilder varje dag. Men märkligt nog verkar folk inte bli bättre på att fotografera för det. Johan och jag är två medelålders amatörer som precis som många andra köpte lite för dyra kameror och började rutinmässigt fotografera sommarstugan, skojbild från Paris och fiskelycka med 70-talsfilter. Men för att bli bättre så tänkte vi i den här programserien utmana oss själva och skicka ut varandra på olika fotouppdrag. Vi ska lära oss att fota solnedgångar, kändisar, barn, folk på stan och inte minst oss själva. På riktigt. Till hjälp kommer vi få några av Sveriges skickligaste fotografer. Det kommer säkert att göra lite ont för kritik svider, men det kanske är precis det vi behöver. Intrycket då att du njöt lite av att jag har tinnitus. Har du tinnitus? Ja, oja. Hur mycket då? Tillräckligt för att det ska vara störande när du gnisslar med hjulen på det här sättet. Titta på den här. Där borde ju, enligt konstens alla regler, vara den vackraste bilden man kan ta. Ja. Den är helt ointressant. Så är den helt ointressant. Ja. Det är ju den vackra situationen när man står och har kommit utomlands som nordbo och får en solnedgång. Det är ju liksom en nästan religiös upplevelse. Ja. Varför försvinner den helt och hållet när man tar kort på den? Men så är det med alla så här. Den här bilden tar ju alla, den här bilden tar alla hela tiden. Man tar den här bilden, men man tittar aldrig på den efteråt. Det går liksom inte att ta en intressant solnedgång. Jag tror att man går dit och så känner man så här, man blir så överväldigad av situationen. Så jag tänker, jag måste ta en bild på det här, för det är så himla fint. Du har ju löst det på ett annat sätt när du ska ta vackra bilder i illustrationstecken. Det är ju att du alltid klämmer in en människa i dem. Men som här då, till exempel, här är en klassisk bild. En strand. Ja. Och en mål. Och där tyckte jag att det var fint med de här ränderna i vattnet och sanden. Och så klämmer du in en liten gubbe. För att annars så har den inget existensberättande. Precis. Och så, då tänker jag att det är ett sätt att, det är lite fusk. För de här ta såna här bilder utan människor, det är det som är det svåra. Så jag tror att du skulle behöva gå ut och öva och försöka ta en bild där du berättar någonting utan att det finns några människor med i bilden. Det ska bli intressant, jag känner att jag inte riktigt vet vad det är jag ska sträva efter när jag fotograferar någonting utan människor. Och jag tänkte att du skulle få en uppgift också då. Du har ju kommit till fantastiskt, den här har ju du tagit. Ja. Det är en jättefin bild och du har kommit till en fantastisk plats och tagit den här bilden, och jag förstår att det måste ha varit en stark upplevelse för dig. Jo, men jag måste vara ju tvungen, det är ett lejon på 4 meter, det måste jag ju ta en bild. Ja, det säger inte att man inte får ta bilden. Men jag tycker också att den är ganska tråkig. Men det här är någon slags tur du har varit ute på. Ja. Och så har du haft en paus. Hur många har haft pausar innan dig, tror du? Väldigt många. Jag tror att det här, när lejonet har ett namn. Ja, det är väl fotograferat. Väl fotograferat. Jag känner bara att den här bilden har man sett. Ja, det har man sett. Ja. Och även om det är jättevackert och det är en häftig resa och sådär, så skulle det vara intressant att se hur du, eller när du har varit i Svalbard, bara en sån hisnande upplevelse som kommer hit, så tänker jag att du har med den här bilden, du har dokumenterat platser. Jag känner att här finns det ju hur många andra bilder som helst som du inte ens har ansträngt dig för att hitta. Nej, det är svårt. Det skulle kunna vara ett vykort. Mm. Det är lite opersonligt. Jag vill att du tar personliga bilder. På slitna klichéer. Jag tror inte jag kommer klara av det, för jag kommer bara att hålla på och fjanta mig. För jag får lite panik när det ska vara vackert utan att det ska vara larvigt. Tänk om du hittar en vante. Ja, exakt så. Men du får inte vara ironisk. Nej, jag vill inte komma tillbaka med Glenn Killing-bilder. Alltså, det är solnedgång. Nej, men det är bra. Det ska jag göra. Svårt som fan. Men jag ska försöka.
Att lyckas med konststycket att förmedla starka känslor i en bild utan att ha med människor är en utmaning. För hur skapar man ett sug i en bild på en stol, ett hus eller en klänypa? Ja, ett gammalt bildtrick är att använda gyllene snittet. Alltså att inte placera det viktigaste motivet i mitten utan lite vid sidan. Det känns på något sätt rätt. Gyllene snittet bygger på en matematisk formel där sträckan A förhåller sig till B i samma proportion som B förhåller sig till helheten. Det där har man suttit och räknat på i hundratals år och lyckats applicera på snäckor, solrosor, kottar, tändsticksaskar, pyramider, bikupor och inte minst bilder. Den som vill snobba när det börjar pratas gyllene snitt kan alltid dra upp 1400-tals matematikern Fibonacci. För det var han som bröt ner det gyllene snittets proportionella förhållande i en berömd talföljd, där varje tal är summan av de två tidigare. Men att använda det gyllene snittet när man fotograferar, det behöver inte alls vara så krångligt. Oftast sker det på ren intuition. En bild upplevs helt enkelt lite mer harmonisk om motivet placeras lite mer till vänster eller lite mer till höger. Ja, som någon slags nationell representant då för den ironiska generationen så är det här med att ta en seriös, uppriktig och intressant bild av naturen. Det är rena kamikaze-uppdraget för mig. Alltså, jag har ingen aning hur jag ska tänka här. Tack så mycket, Henrik. Kul att träffas. Detsamma. Men lyckligtvis så finns det de som kan. Fotografen Mia Galde till exempel. Hon har bland annat plåtat träd på ett sätt så att de nästan ser levande ut. Det här med vad som är vackert och vad som är fult, det är ju väldigt, väldigt subjektivt. Naturligtvis. Det, jag menar, det går ju inte att säga någonting för, som gäller för alla. Nej. I mitt fall, jag råkar gilla lite så här fula och konstiga bilder. Men då vet jag det, och det är ju liksom min subjektiva smak på bilder. Mm. Mm. Så att ibland letar jag efter det här lite fula när jag är ute och fotograferar. Jag tänker att du lyckas bättre än jag. För du, det blir liksom som en historia i dina grejer. Det här är ju då, det här tycker jag är fantastiskt. Det här är någon jag får gissa nu, jag vet inte alls vad det är. Men det är någon strand och det är någon kväll och så någon som har glömt en filt. Ja. Och så har du plåtat av den. Ja. Det här är ju egentligen på samma ställe. Ja men faktiskt, eller är det det? Du har en fantastisk solnedgång åt andra hållet. Ja. Men du väljer bort att ta den här bilden. Nej. Jo. Jag känner det lite grann som du. Jag känner någon slags här skyldighet att ta den här solnedgångsbilden. Man måste få det kan, ja, precis. Få det ur systemet. Och sen kan man gå runt i lugn och ro och hitta sådana här. Så här ser det ut då. Nu har jag rannsakat mina bilder då. Det här är så här plats jag varit på och känt så här, jag måste ta en bild för det är så fint. Mm. Det här är Skogskyrkogården. Ja. Sen har jag varit i Afrika på semester. Då tog jag den här bilden. Men den är väl rätt fantastisk ändå? Är det, och det är ju häftigt med att man kommer så nära det där lejonet. Men det här tänker jag är mer så här, styva linan en intressant bild. Ja, men lite styva linan. Alltså att du har fått med allting här på något sätt. Allting är helt så här, enligt alla principer. Och... Berätta om principerna. Ja, men du vet, tredjedelsprincipen finns det någonting som heter som att man delar in i enligt tredjedelsregeln. Ja, just det, så det blir som nio rutor. Just det. Och då får du linjer som går. Och då ska du ha... Horisonten ska du följa en av de här linjerna. Du ska inte lägga horisonten på mitten, nej, som det. Den här personen har gjort till exempel. För då blir det blir inte lika harmoniskt. Och det här är ju liksom en förenklad version av det som man kallar för gyllene snittet. Just det. Och det är ju liksom en sån sak som man kan säga att om man använder de här principerna som gyllene snitt och tredjedelsregeln, då kommer ju fler människor att tycka att din bild är vacker. Rent tekniskt då, om man ska göra en vacker bild, så är den här i stort sett helt fulländad. Ja, men faktiskt. Men alltså, den har allting. Men ändå då... Ändå så är det... Fattas det någonting? Den är ju tråkig. Jag skulle vilja lära mig att ta en sån här bild
på ett lite annat sätt så det blir någonting. Jag vill pusha för att man inte nöjer sig liksom med bara en typ av bild, utan att man liksom försöker ta flera olika typer. Mm. Det här är ju en björkdunge då. Och då bestämmer jag mig för att ta en snygg bild. Här hade jag stannat. Den här hade jag varit nöjd med. Men jag brukar också tycka att det är roligt att ta en ful bild. Mm. Bara för att. Ful är svårt. Varför är den här ful? Jag vet, det var det fulaste jag kunde. Ja, men sen då kostar jag på mig att ta en konstig bild. Just det. Och ofta är det de här konstiga som jag fastnar för sen. Men det här är då uppgiften för mig idag. Att försöka hitta en dokumenterande, en snygg, en ful och sen en konst. Hitta något. Ja. Ja. Mm. Svårt, men kul. Ja, kul. Säger jag. Mm. Den här veckan har jag och Henrik ungefär samma uppdrag. Att ta en bra bild utan att ha med en människa. Och det passar mig eftersom jag då kan ta hjälp av en av mina stora fotografidoler, Gunnar Smoljanski. Hej. Hej. Tjena, Johan Reborg. Gunnar. Hej. Hej. Wow. Var har vi hamnat? Ett råtthål brukar jag kalla det. Råtthål? Mm. Himmelriket. Faktum var att jag var ihop med en råtta här i ett år. Den kunde komma och springa mellan benen på mig och försvinna in där bakom. Men, ja. Det luktar damm och fixeringsvätska hemma hos Gunnar. Han är en levande legend och har plåtat ända sedan i början av 50-talet. Han tillhör den gamla fotoskolan och har bland annat haft fotomästaren Christer Strömholm som lärare. Smoljanski jobbar bara i svartvitt och har aldrig rört en digitalkamera. I början av 70-talet slutade han fotografera människor för att istället rikta linsen mot vardagliga detaljer och spår av människor. Märkligt nog blev hans bilder inte mindre intressanta för det. Men du, får jag fråga en sak? När du går runt och sådär, vad är det för typ av, vad är motiv du, vad fastnar du för? Alltså jag vill att det ska bli en bild helt enkelt. Ja. Och hur den, vad den ska bestå av. Det är en öppen fråga på något sätt. Det här tror jag att många skulle ha svårt att se. Att det, alltså, det är en skugga här, va? Ja. Och så är det liksom ett fönster. Och en liten grej. Ja. Sen finns det också en linje som går där. Ja. Och enahanda saker. Jag vet inte om det är svårt eller ej, men jag har ju uppenbarligen en dragning till det. Ja. Nu är det här mycket äldre bilder, men det är mycket svartvitt. Plåtar du? Ja, det svartvitt är det enda som intresserar mig. Jag märker att jag kan inte mobilisera ett riktigt intresse för färgbilder. Även om det är intressanta, bra bilder, så är den där jävla färgen i vägen. Alltså. Skulle du kunna tänka dig att knalla iväg med mig och hjälpa precis mig? Precis vad jag hade på tungan. Ja. Ska vi ta en promenad ändå? Ja, då kör vi. Ja, okej. Vi gör som Gunnar Smoljanski brukar göra och tar oss en bit utanför stan för en liten fotopromenad. Här är det, va? Här är den. Ja, så det är rätt häftigt. Ja, det är ju det. Platsen blir Kymlinge, en avlägsen tunnelbanestation på Järvafältet. Den byggdes i början av 70-talet men togs aldrig i bruk. Därför har den blivit kallad spökstationen. Den måste man ha tagit sig igen. Oj då. Aj, aj, aj. Alltså allt som är, finns någonting, det är ju liksom, det går inte att komma åt här. Det finns ju saker där. Trappan där. Men det vill man ju ta någon annan från. Trappan hade varit trappan roligt. Trappan är fin. Ja. Verkligen. Jag tänker att det finns linjer ändå här. Staket, räls. Alltså jag vet inte, man måste hitta någon. Ja, alltså håller man på så där så börjar man känna på sig var ens miljö är någonstans. Mm. Man känner att tecken finns här på att det funkar. Thank you.
Som sagt och visat, världen överflödar av fotografiska motiv. Men inte säkert att motivet ger sig godvilligt. Den ambitiösa amatörfotografen stöter på motigheter från det mest oväntade håll. En fridfull ko kan bli tjurig som den värsta oxe om det vill sig illa. Men trägen vinner, om det nu kan vara någon tröst. Ja, det är inte lätt att fånga naturens skönhet på bild. Det konstaterar man redan på 40-talet när den här dokumentärfilmen spelades in. Men det man inte visste då, det var att naturfotografiet har fler positiva egenskaper än de rent estetiska. Idag finns det forskning som menar på att vi håller oss friskare om vi tittar på meditativa naturbilder. Blodtrycket sjunker, stressnivåer går ner. Det är kanske därför inte så konstigt att just den här bilden har blivit världens mest spridda. För vem vill inte hålla sig frisk? Den är tagen i Napa Valley under extremt gynnsamma omständigheter en solig dag 1996. Quality is amazing. Det här är mannen som har tagit bilden. Charles O'Rear. I always have a camera with me. And I knew that in January there's probably only a period of maybe 2 weeks maximum when the grass is that brilliant green. So yes, one day I said, gee, this is pretty nice. And I'll pull over and I will make a few photographs. Some people say, take a photograph, and I say, make a photograph. Bilden, som heter Bliss, har setts av över 1 miljard människor. Och det är få bilder i historien som har haft så hög igenkänningsfaktor. Men frågan är, vad är det som gör den så populär? Jag menar, den består bara av en blå himmel, ett par moln och en grön kulle. How can you not feel good looking at that photograph? It incites a nice feeling. Pastoral, beautiful, peaceful. Orsaken till den enorma spridningen av Bliss har ni säkert redan räknat ut. För 2001 så hamnade den som skrivbordsbild på Microsofts alla Windows-datorer. Vilket simsalabim gör den tidigare okända fotografen Charles O'Rear till mångmiljonär. Did I smile? Yes. Was I surprised? Yes, I was probably more surprised when I received payment for the photograph than I didn't, you know, who knew it would become so famous. Oj, kolla här. Oh. Här är det. Här är en storslagen utsikt. Här är en storslagen vyn. Men här är precis en sån där ställe där man tänker att om inte jag tar en bild här så är jag otrogen mot den här platsen. Ja, men jag tror inte du ska ta bara en bild. Jag är fortfarande lite inne på det där. Just det, vi gör de där fyra. Ja, vi kan börja med att bara dokumentera hur det ser ut här helt enkelt. Alltså det är din då redovisningsbilden? Ja, dokumentation bara. Så här såg det ut. Men då tar jag den bara. Ja, det är bara att knäppa av. Så är det klart. Ja. Här är då redovisningsbilden. Sen var det en snygg. Ja. Och sen var en ful och en konstig. Ja, precis. Okay. Så ska vi börja med den snygga då? Svårt. Så här då hade man tagit. Först hade man tagit den här fyren. Och lagt den ner till vänster. Och tre gyllene snittet. Klick. Det här standardbilden. Ja. Den tar alla. Precis. Men så testar vi det här. Om man gör ful bild, då lägger man horisonten mitt i då. Mitt i, ja. Och den blev inte alls ful. Det vart ju ingen ful då. Men det var väl också en sån där snygg bild. Den här ska man kunna gallerix. Galleriksa. Galleriksa. Med gubbljud. Det var ju faktiskt bra. Men det som man glömmer bort är att himlen är superhäftig. Det är bra. Vilken jävla bild! Åh, vad tråkigt. Tråkig! Ja, titta! Ja, men där är en till. Och så den. Så vi fortsätter längre bak. Ja, men det ligger ju små blombuketter och väntar på dig. Här hittade du. Är det något barn som har plockat? Ja, kanske.
Titta, den blev ju fin ju. Ja, men så poetiskt på något sätt. Det är ju riktigt bra. Ja, det är ju en berättelse om människor, fast du har inte människor i bild. Eller hur? Här är den ju. Ja. Jag tänker att man skulle kunna använda skuggan, men jag vet inte. Det är svårt. Att skuggan, att de kan bilda tre på något sätt. Det ser roligt ut. Jag hittade en byxa här. Den bara ligger här. Jag vet inte om det är en bild. Jag får se det sen. Men jag tog det i alla fall. Skulle du... Nu såg jag att den var lite böjd här. Knät så här. När man gick rakt ovanifrån så fick den en liten sväng. Skulle du tänka så här... Oh, men gud, det vore bra om den var lite mer sväng. Så drog du lite i knät. Ja, det gör jag inte. Jag fubbar aldrig. Nej. Ja, jag tycker det är inte att tänka på liksom. Det blir något i alla fall. Jag vet inte om det. God jul. Det är ganska stiligt. Ja, det är det. Den rent arkitektoniska formen är stilig. Så dumt, va? Nej. Hej. Hej. Hur mår du? Jag mår bra. Sådär. Ja. Ditt uppdrag idag var att du skulle fotografera någonting, alltså en plats eller arkitektur eller någonting, där det inte är några människor med. Och vad lärde du dig då den här dagen med att plåta folk, bilder utav människor? Ja, framförallt återigen, som så många gånger förr, så handlar det om att ta det lugnt. Ja, hela tiden. Här var det lågt tempo. Ja. Här var det väldigt lågt tempo och... Gunnar lät ju aldrig provoceras av omgivningen. Visa nu. Vi vill se. Var nyfiken det? Ja. Det här var liksom en runner-up. Ja. Och då hade jag liksom tänkt mer grafiskt. Bra. Det där, precis det ska du göra. Man läser från vänster till höger och det glider in och rule of three, alltså gyllene snittet. Den är ju liksom perfekt. Och det som du säger, men den ser rätt ut. Den är korrekt. Men jag tycker inte att den riktigt... kittla mig. Nej. Och det vill vi. Vi vill kittla. Vi vill kittla. Och ja. Då har jag valt en annan som i samma anda, men som jag tycker kittla lite mer. Så ja. Om du tycker det. Ja. Den ser ut så här. Ja, kolla. Här är ju entrén till tunnelbanestationen som aldrig blev av. Här var den pampiga, här skulle den pampiga entrén vara. Här kanske du har ett korvstånd, lite blomförsäljning. Det här är ju verkligen en krossad dröm och det tycker jag att den här bilden fångar. Ja. Jag tycker att den där berättar en historia. Det där är liksom snygg. Ja. Och det var ju uppdraget. Berätta en historia. Kommer någonting utan att det är människor med. Folk med bilden. Ja, bra gjort. Mm. Kul. Du fick ju ett uppdrag av mig. Ja.
som gick ut på att du har ju varit på en del spektakulära platser. Mm. Och tagit ganska konventionella foton. Alltså fina foton, men det är också foton som alla andra har tagit. Alla tar solnedgången, alla tar vattenfallet, alla tar dagggryningen nu och hästhagen. Och din uppgift var att gå ett steg vidare. Och då träffade jag Mia Galde som var superbra. Hon var ju väldigt pedagogisk, lärare på fotografiska och sådär. Så då åkte vi ut till någonting som heter Femöresfortet som ligger utanför Oxelösund. Det var helt fantastiskt, jättevackert. Och så kom vi upp dit och då först tog jag bara redovisande bilden. Den tog jag bara direkt när vi kom fram. Och det första jag tog när jag kom dit? Den här är liksom till och med oskarp. Jag bara är så här, plupp. Och gamla Henrik, han hade sagt, nu drar vi. Ja, precis. Jag är färdig här då. Ja, här har vi, hade jag sagt så här. Och sen har jag suttit i bilen, tutat på ungarna. Sen var det uppdraget då att ta en vacker bild. Och då gick jag med alla fotoregler jag kunde med tre... Det här blir intressant att se. Ja, men alltså bara en så här riktigt sån här standard bild av så här. Och så 1, 2, 3, himmel, vänster till höger, så här. Och sen en liten swoosh där och så här, precis så här. Och här skulle folk vara ganska nöjda med, tror jag. Sen ska jag ta en ful bild. Mm. Här var jag ganska nöjd med, måste jag säga. Då började det bli dåligt väder. Och så vände jag på det, så plåtade jag rakt ut. Och så satte jag horisonten mitt i. Och så kom den front här. Mm. Så det blev liksom som ett kors. Så här, lite mönsteraktigt. Så där. Den där är ju intressantast hittills, tycker jag. Precis, och det tycker jag också. Så det stod mellan den här och den. Precis igen då, så stod mellan den här och den jag valde. Men sen då, när jag vände, så tänkte jag så här, nu ska jag ta en konstig bild. Då vände jag mig om. Ifrån, och tittade inte på vattnet. Nej. Utan åt andra hållet. Och då hittade var Mia som hittade den. Men då hittade hon en barnbukett som någon hade slängt. På stenhällen. Du verkar skeptisk. Ja, jag är lite skeptisk. Det är otroligt mycket mönster i det där berget. Och det tänker jag att du kunde ha kollat lite. Jag vet inte om du gjorde det. Den här bilden, den såg ju du. Den såg jag. Den där såg Mia Galde. Ja. Och den tog du, den fick du av henne. Ja. Jag gav dig det här uppdraget. Ja. Och sen har din läromästare kommit in och klampat in. Jag ger dig ett wildcard här att få byta bild om du vill. Är det sant? Till din egen bild. Ja, okej. Okay. Ja, men då gör jag det. Det stärker mig då. Då var jag på rätt väg, tyckte du. Ja, tycker jag. Ja. Kardan. Fix and mix. Mm. Mycket bra.